Och välkommen till en ny video. Det sjukaste hände. Jag har köpt Lego. Men det är inte vilket Lego som helst. Vad tänker ni? Hä? Har du köpt? Ja, men det gör väl alla föräldrar och sådär. Ja, men inte till barnen, det är till mig. Har han gått och köpt Lego till sig själv? Men jag vet att ni andra papper som tittar på det här, ni tycker också om att bygga Lego, eller hur? Kommer ni ihåg den här gamla? An Excitebike. And you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Jag har egentligen köpt nostalgi. Och här har vi den. Det är alltså en TV och ett NES. Eller en Nintendo Entertainment System som det egentligen hette. Och ni som var ung på 90-talet känner säkert igen de här. Jag hade säkert någon kompis eller någon som hade en sån. Och det här är ju nostalgi, så jag bara skriker om det. Jag vet inte, jag brukar kunna se att lampan är i vägen, men uppenbarligen ska att även skärmen rulla och Mario ska hoppa den här banan. Och hur det funkar, det vet jag inte. Man ska kunna klicka ur, in ur kassetten. Som råkar vara Mario Bros. Jag tänkte att vi ska sätta ihop den här jäveln. Det går väl inte på tid, men jag kan ta timer för er som är nyfikna. Så får vi se lite hur lång tid det tar. Jag har faktiskt inte kollat upp några byggtimmar eller någonting, så jag har inte en aning hur mycket. Det enda jag vet är att det är 2646 bitar. Det är ju en rejäl pjäs om man säger så. Men jag har även en annan liten Lego-nyhet som kommer senare. Och ja, i den här videon blir det ju, ja, jag bara då, men det blir inga återkommande tema, nu var det väl just, ja. Vi sätter igång! Tänker jag så här, då har vi en timer här som jag sätter igång sen. Men vi öppnar den här först och kikar vad som är i. Här har vi en låda. Sen är det jävligt mycket legopåsar i här. Vi lägger bort den här så länge. Och så den här. Här har vi manualerna med lite klistermärken och sånt. Det är två stycken. Har vi klistermärken. Så ska de vara. Sen har vi en för konsolen och en för tvn. Vilket tycker ni ska börja med då? Jag tror vi börjar med konsolen. Oj. Ska vi se. Påse nummer ett ska vi ha då. Och här är väl de som har designat det här Lego-bygget då. Men vi ska alltså börja med påse nummer ett. Här ser ut att vara plattan i alla fall. Så vi har grunden. Vi gör så här. Vi häver ut det här, får vi se. Ja. Ja, det var inte bara en påse i alla fall. Hur många är det? Okej, okay, det är 7 påsar i den här. Där har vi påse nummer ett. Fan, ska vi ha timern då? Ska vi lägga den här tror jag? Det är bra. Då har vi en timer där också då. Där. Då knipp, då drar vi igång timern och så kör vi. Då tar vi start. Ja, då har vi fått två bitar på plats. Jag har lagt de små bitarna här och de lite större här. Så kör vi. Det ska bli intressant att se sen hur själva mekaniken fungerar och hur alla delarna, vad det är som händer liksom, eller hur de har fått att funka överhuvudtaget. Sen blir jag alltid så där när man, ja, nu låter det som att man bygger Lego ofta, det händer väl i princip aldrig nästan, men jag blir ändå så där varje gång man liksom sett, alltså man hjälper, även om man hjälper ungen eller vad man än gör, typ så här, man bara
vem kommer på det här? Och vem är det som... Alla kan väl komma på att det har varit kul att ha en sån här grej i Lego typen. Jag menar, vem sitter och designar och hur kommer de fram till att just den här biten ska sitta just där och... Det är nästan lite imponerande faktiskt. Tillbaka. Ja. Lär ta en liten paus. Så här ser det ut än så länge. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med, men det får vi nog se sen vad som blir vad då. Så nu, eller ja, kameran dog, batteriet, och sen har vi hämtat barn och grejer. Så då drar vi igång timern och så kör vi pausen nummer 2. Så ut efter påse 2. Nu har vi ju fjädrarna här under, som ni ser. Oj. Fjädrar ju upp den där. Jag antar att det här kassetten ska ligga. Oj, så ser det typ ut. Men sen vet jag inte riktigt vad den här kommer göra med. Ja, jag vet inte. Men jag antar att det är typ här man stoppar in kassetten sen då. Vi får se. Jag kan ha fel också, men så ser det ut än så länge i alla fall. Då drar vi igång påse 3. 30 minuter. 10 minuter per påse då. Det är... då kör vi väl påse nummer 3. Nu kommer maten så vi måste ta en paus. Ja, då har jag ätit. Och då kör vi vidare. Påse nummer 3. Älskling. Sorry, jag glömde timer, men det har bara gått 2 minuter så det var inte hela världen. Vi har en på-knapp.
45 minuter, påse nummer 3 var klar. Så nu ser det ut så här. Nu börjar det i alla fall man kunna se lite vad det är för någonting. Här är vi ju portarna 1 och 2 för doserna. Reset-knappen, power-knappen och så ja, lyset som man sänder det på. Nu börjar vi få ihop fronten och så har vi sidan här då. Med den här lilla luckan jag inte riktigt vet vad det är än, men ja, och sen har vi någon mekanik här som jag har börjat på, men jag förstår inte riktigt vad det är än, men det lär visa sig. Om det är någon som undrar så är vi på sida 81. Det har gått 47 minuter och vi drar igång påse 4 då. Nummer 4. Det var nummer 4, bilduttag. Kan du få hjälp med en sån? Det var fjärde påsen. Men det här kanske var med på, ja, skitsamma, de här är ju här i alla fall. Det som har hänt, vi har ju fått en sida. Sen har vi ljud- och bilduttag där. Sen har vi strömuttag här då. Vi har väl fått få lite mer baksida också. Här gör vi någonting, jag vet inte riktigt vad vi gör riktigt än. Sen ska vi... Vad händer nu? Aha, den här funkar tydligen. Det... Jag märkte inte när jag byggde det. Den här lilla, den här som slider, som vi byggde tidigare. Den, jag vet inte hur fan jag ska visa det här. Ser ni den där röda där? Exakt den. När man trycker ner den här, då åker liksom den... Ja, nu lutar jag den då, men då åker den där pinnen som sitter fast på den här in under där och låser fast sig. Så, sen när du har normalt, ja, det är ju lite svårt när man lutar eftersom den tippar med. Så då kan du trycka ner, trycka en gång så får du upp den. Nu är vi på påse nummer 5. Kör vi påse nummer 5. Nathalie är här också. Påse nummer 5. Sjukt, vi bryter den fjärde väggen. Så här sitter vi. Så här sitter vi. Hej. Det här är familjevillans moder. Sitter i djungeln och smyger i kamouflage. Ja, ja. Tillbaka till videon. Så med fötterna här då. Stolar. Så då kör vi påse nummer 5. Ser ut så här. Det har gått 1 timme och 20 minuter om det är någon som undrar. Nu kör vi.
Nu är påsen nummer 5 klar. Då har vi fått till den här överdelen här på fronten. Ventilationen. Sen var det en jävla massa små pillar på sidan som jag inte riktigt vet vad det är faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men påse nummer 6. Det har gått 1 timme och 40 minuter. Man ska ju sätta den här delen här över. Då täcks ju det här. Varför lägga så mycket tid på det här då? Och då kommer jag att tänka på att kan det här vara typ en Mario-bana som är gömd i? För det här ser lite ut som ett Mario-rör. Om man ska... Jag kan ha fel. Ja, skitsamma, nu fortsätter vi. Tappar en grå bit på den gråa mattan. 1 timme och 58 minuter. Påse 6 är klar. Nu är vi nästan själva konsolen liksom ändå klar, skulle jag säga. Nu börjar man känna så här minnena komma tillbaka. Nu har vi väl toppen kvar, antar jag. Nummer 7. Så långt har vi hunnit hittills då. Nu har vi lilla beven här då. Så vi börjar få mekaniken att funka. Så det kuggar och grejer lite grann. Ser ut så här på baksidan. Just nu. Sen har vi de här hjulen här då som jag antar att barnen kommer rulla på. Så långt har vi kommit nu. Haha! 3 minuter och 6 sekunder är uppe i hittills. Jag håller på att säga 3 timmar och 6 minuter. Tja allihopa, nu har gått en dag. Och vi ser ut så här. Här är vi ju nu. Och så har vi den här så vi kan snurra på. Får kugghjulen att gå här. Så förmodligen ska gå till den här banan här. Där däcken sitter. Sen här har vi även stopp. Så jag går framåt. Men du kan inte snurra bakåt. Så ser det ut. Så kör vi en påse till. Nu undrar jag varför jag pratar lite tyst. Det är ganska tidigt på morgonen så de andra sover. Då väljer jag att skramla med Lego. Och där har vi timern. Hittills har det gått 3 timmar och 6 minuter. Så. Nu kör vi. Thank you.
ser ut efter påse 11 då. Då har vi fått den här mittensektionen. Vi har även byggt upp de här kanterna lite grann. Wow! Uttag. Mario! Nu kör vi påse nummer 12. Nu jäklar börjar det hända grejer. Här efter påse nummer 12. Nu har vi fått de här fläktsystemen här. Vi har fått en antenn. Här har de här fläktsystemen här. Det ser sidorna ut. Insidan ser ut så här nu. Nummer 13. Nummer 14. Där har vi 60 sådana här. Här är själva mekaniken. Bandet som ska gå runt i.
där har vi en början. Nu är det dags att lägga på all färg och grejer. Då kör vi själva motivet då. Boom. Alltså ni sett det här. Det är så jäkla mycket smådelar. Nu kör vi påse nummer 20. Jag har tvungen att byta batteri. Där har vi en front, typ. Kan vi säga. Nu är det bara resten kvar. Här har vi fronten med lite knappar. Välja kanal. Så, nu är väl typ TV:n klar. Så har vi högtalare här, kan vi välja kanal. Lite ljud och kontrast och grejer. Sen har vi Mario här då. Barnen.
Det ser toppen ut. Baksidan. Uttag allt. Nu har vi den här lilla antennen här. Där har vi TV-bänken. Så. Ska man... Ja! TV:n är snart klar. Wow, vad häftigt det här. Och vet du då? Vi kan faktiskt göra en grej till. Vadå? Om man har en sån här. Då får vi ljud då. Så den här lilla... Den här lilla runda plattan bakom. Stöter ifrån prickarna vi har byggt. Så det är så han kan springa genom banan. Sen medan vi snurrar så skifter de här färgerna här uppe. Det är där, så den banan reagerar. Så det är så kul. Tada! Grattis! Ja. Så, då var vi klar. Totaltiden landade på 5 timmar och 20 minuter för det här. Kommentera gärna om ni har gjort det här. Hur lång tid det tog för er. Det hade varit kul att veta. Så vi TV:n och nästan och spela där då. Ja, det var kul. Nostalgitripp. Så får ni ha det så gött så länge så syns vi i nästa video. Hej då. Hej allihopa.